Den är utmärkt och välskriven studie med tydligt syfte som lyfter ett nytt och ett aktuellt ämne samtidigt som den utvecklar tidigare forskning. Uppsatsen bygger på ett kvalitativt material som illustrerar den press unga upplever på Instagram, som både kan användas för vidare forskning och fungera som kompetensutveckling för alla som jobbar med unga, kultur och kommunikation. Så årets uppsats fick jag bara 560 likes, en kvalitativ studie om hur unga upplever press på Instagram går till Hanna Arleksson och Maja Hedin. Välkomna! Men gud,